Det här är Ropsten. Slutet för tunnelbanan. Början för Lidingöbanan. Dags att göra den minst använda stationen på Lidingö. Som ni kan se, som ni såg innan, så missade jag nyss mitt tåg. Ungefär 18 minuter, 20 minuter till nästa. Så, men ändå, det jag gillar Ropsten och Lidingöplattformarna. De har, alltså, Ropsten har ju tekniskt sett, vad ska jag säga, 3 eller 4 plattformar. Fast det är 2 spår, det är ju ett spår här. Men man kan alltid gå på båda sidorna. Och ett spår här att man inte kan gå på båda sidorna. Spår 1 används typ aldrig, eller jag har aldrig sett ett tåg någonsin komma in här, för att jag tror att det används bara vid typ rusningstrafik för att folk ska ta in. Annars kommer alltid tågen in hit spår 2. Men då, det är fint väder då. Fina utsikten över Lidingöbron. Ropsten är en så himla rolig station egentligen, eftersom att det är mest om du pendlar från Lidingö. Du kommer antingen på stora Lidingöbron här och ner, för det är en massiv storbussterminal. Eller så kommer du med Lidingöbanan här och så kommer du in här, hoppar av och går upp för trapporna och så bara på tunnelbanan. Så det är ju nästan så, funkar nästan som en plattform där bara du går upp och byter. Men de har ju typ så här, jag är inte säker, men de har ju typ Region Stockholm och SL har ju så här massa planer på att utöka Lidingöbanan och att utöka Spårväg City, så de typ ska gå ihop. Jag är inte säker. Det finns säkert folk som är bättre på det än mig. Då får ni gärna skriva det i kommentarerna. Vad jag märkte nyss, ni kanske inte ser, men här delar sig spåren, där borta delar sig spåren. Och spåren går ner mot Frihamnen. Så det kanske har varit någon gammal spårförbindelse mellan Lidingö och Frihamnen. Mina första intryck, eller jag har egentligen några första intryck eftersom jag varit här flera gånger. Men mina första intryck för den här gången är att det är jäkla bra sol nu som här kommer nu i vår. Alltså det är ju mars nu, så skön sol. Det är ganska fin utsikt här över, eller nu är det lite träd i vägen men ändå, över vattnet. Men alltså, det här, om jag säger det här, jag tror det här redan nu. Det här var den minsta station. Det här är den minsta stationen på hela SLs nätverk. Alltså kolla. Alltså plattformen är inte ens 2 meter bred. Det är liksom inte ens en bänk, jo en liten bänk. Alltså det. Torsvik. Oj. Du är väldigt liten, ska man kunna säga. Okej, vi går över till och kolla vad som finns här då. Vi kan ju börja med att kolla på tidtabellen här. Från Torsvik till Ropsten så går det på morgonen ett tåg ungefär var 10:e minut. För då är det rusning, då är det extra vagnar. Sen går det var 20 minut och sen var 10:e minut på eftermiddagen igen. Och på lördag och helger så går det en gång var 20 minut. Så ungefär var 20 minut på tågen. Kartan lite såhär. Advertising. Det är inte reklam, men det är ju så här från SL. Men sen har vi också lite så här historia, precis som på Roslagsbanan, för Lidingöbanan är ju typ som Roslagsbanan, en av de äldsta järnvägarna i Stockholm. Och enligt den här då så står det när staten öppnades.
Typ 1925 tror jag. Så det är det en dot matrix. Eller det är bara samma sån här skylt som de har på busshållplatsen när nästa tåg går. Och så har vi en bänk och en sopp och en sopp. Vad säger man? Sopptunna. Okej. Dags att gå igenom lite passagerarsiffror. Enligt SL Fakta och Länet så är det totalt 100 påstigande per dygn, vilket blir 36.500 på ett helt år, 35 dagar. Varför Torsvik är så lite använd? Kanske för att den ligger väldigt nära Ropsten. Man kan se Ropsten härifrån. Även fast Milleskålen ligger här, så är det inte så många som går på här. Det är nog för att uppe bakom här ligger Torsviks torg, och där går ju typ alla bussarna som börjar vid Ropsten och går ut på Lidingö och går förbi det. Så det är kanske därför stationen slutar man. Det är en väldigt lång plattform ändå. För att det ska vara fyra vagnar, så är det ganska långt. Det är en väldigt smal plattform.